Jag är absolut med här. Och det var pulsebev, det Linda säger. Alltså, hvis någon hade brutt sig in hos mig, så ville jag självklart få bocker att försvara min egendom. Och så med juling. Så jag en honnör till valfangaren på att han rundgjorde de som prövde på skuta hans. Och en ting till. Vad? Valkött! Det är mat! Vet Lindberg vad jag har i denne bakken här? Herregud, slutt! Håll kjøpte, det har ikke du noe greier for! Ned nå! Nei! Altså!